Alfredsson hinner på returen. Nej, Norrina emellan. Fredrik Norrina som är ute och hugger lite grann. Och där kommer en utvisning. Och är det mål för Sverige när det är 18 och 18, för Fredrik Norrina är helt ur sin position. Han ägnar sig åt Alfredsson och lämnar hela sin målbur så här vidöppen. Han krockar bakom mål och sen blir det inte bara Fredrik Norrina utan även högerbacken från Finland. Vi kommer se här nummer två här som åker in där också. Och då blir det en tackling, en jättebra tackling. Och pucken går rakt in i mål. Jonathan Hedström gör det målet, och även om det inte var en back så gläds jag med Jonte, och man undrar ju verkligen vad... Här har de alltså slut på syre överallt, de finnarna, för de gör fel saker. Och vilken härlig tackling av Jonte. Oj, welcome. Ja, och Norrina står och hugger efter Daniel Alfredsson bakom egen kasse precis när det här inträffar, med Hedström som gör ett formidabelt jobb i anfallszonen. Ja, när vi krossar verkligen Finland rent spelmässigt idag.